Ja, vad är din reaktion på beskedet vi har fått från Ericsson nu bara för några minuter sedan? Det är ganska mycket nya siffror tycker jag här. Om man börjar högst upp så är omsättningen väl klart mycket bättre än vad man väntar. Men ju längre ner man kommer i resultaträkningen desto sämre blir det. Och de gör faktiskt en förlust på 1 miljard sista kvartalet här, vilket kan jämföras med en vinst på 11 miljarder för samma kvartal för ett år sedan. Och det är klart sämre än väntat. Den här utdelningssänkningen som ni var inne på till 1 krona jämfört med 3,80 fick man ju förra året. Och man trodde man skulle få 2 ungefär. Nu är ju också klart sämre än väntat. Så det är en svag rapport. Tidigare här på morgonen har vi fått starka rapporter rakt över. Men Ericsson sticker återigen ut med en svag rapport. De har levererat svaga rapporter i drygt ett år egentligen. Och den här ser vid en första blick ut att vara ännu en sån där faktiskt. Ericsson är ju lite speciellt med tanke på dess förhållande till svenska småsparare. Vad tror du att svenska småsparare tänker kring det här nu? Eller kan de pusta ut? Eller vad kan man säga? Ja, jag tror att de har andats en viss optimism här efter det stora fallet i samband med vinstvarningen och vd-avhopp och sådär. Och den har ju gått upp en del nu. Ökar ju osäkerheten igen här. Det är ju en anledning att det har varit en sån populär aktie är att den en gång i tiden var Sveriges solklart största aktie, så att säga största värderade bolaget. Men det är det ju långt ifrån längre. Det är inte ens topp 10 bland de största bolagen. Men fortfarande så är det ett viktigt bolag. Det har ju mycket kringeffekter i Sverige med då en hög teknikhöjd och sådär som gynnar Sverige generellt. Men bolaget har stora problem och vi får se vad Ekholm säger nu här vid presskonferensen om en drygt timme. Vad är det mest intressanta i det du har sett hittills? Ja, men jag tycker att de gör en förlust här. Det kan vara att de har tagit mer kostnader. De har redan gått igenom stora kostnadsprogram, men det måste nästan ligga något sånt ytterligare i de här siffrorna. Vi får se vad Bekom säger. Och sen så är den här utdelningssänkningen. Jag befarade i likhet med Joakim att de kanske skulle skrota den, men det var vi tämligen ensamma om. Det var ett par analytiker som trodde det, men den här 1 krona är inte alls vad folk har hoppats på, utan 2 kronor. Det tyder på att de har problem. Fjärde kvartalet brukar vara ett bra kvartal. De tjänade som sagt var 11 miljarder förra året, fjärde kvartalet. I år gör de en förlust på 1 miljard. Så visst är det problem. Och det är ju att vi är mitt i ett teknikskifte mellan 4G och 5G och det säljs dåligt då, och de har hård konkurrens från kineserna. Det är nog en viktig faktor. Vad kan vi vänta oss för reaktioner på det här nu under dagen då? Aktien börjar gå ner på det här. Om inte börjar kan lyckas prata upp kursen genom att vara så att säga väldigt optimistisk om framtiden, så kommer den falla på den här rapporten. Jag gissar på 5% ungefär, men det kommer vi klara här om en liten stund, tror jag. De håller fast vid sin marknadsprognos att marknaden viker under 2017 med 2-5%, så det är inte heller så roligt.